Västerviks IKs hemmamatcher i Hockeyettan presenteras av Västerviks kommun, Tjustbygdens sparbank, Decon Engineering, Länsförsäkringar Kalmar län. Viktor Lindman här med mig här i Hudiksvall. Ta oss igenom senaste matchen mot Vimby snabbt. Ja, Vimby börjar klart bättre än oss. Kommer ut och sätter bra press på oss, och vi kommer inte riktigt ur zon, tycker jag. Och vi kommer inte upp i den nivå som vi brukar göra, utan det märktes att vi har bort ett tag från matchspel. Viktor Lindman, vi har ju sett dig i Västervik nu hela ettan här. Vem är du egentligen? Hur kan du beskriva själv lite mer djupt? Ja, 20-årig kille från Vadstena som gick till Vita Hästen Hockeygym. Gjorde 2 år där, sen gick jag till LHC och fick bra träning där av både Magnus Ävlid och Johan Åkerman på backträningar. Som har tagit mig hit till Västervik och fått bra förtroende av Raggi och Kalin och fått spela mitt spel. Kvällens match då mot Hudiksvall, vad tror du om den matchen? Jag tror det blir stenhårt. Vi vet att de är ett fysiskt lag, har vi gått igenom lite. Jag har inte så jättebra koll på deras spelare, men det är bara att gå ut och köra vårt spel. Vi tror på Västerviks vinst här kväll. Vem avgör? Det gör Jens Andersson. Törst du gissa på resultat? 4-1 till Västervik.